Fredrik Stillman föddes 1966 i Jönköping. Den spelskicklige backen var med och vann HV71s första SM-guld någonsin 1995 och detta som lagkapten för Jönköpingsklubben. Året innan spelade han i de olympiska spelen för Tre Kronor, ett OS där Sverige vann guld, det första olympiska guldet någonsin för svensk ishockey. Stillman vann dessutom VM-guld för Tre Kronor två år i följd, såväl 1991 som 1992. I HV71 har det hittills blivit fyra SM-guld, ett som spelare och tre som ledare. Efter ett par år utomlands, bland annat i KHL, är Fredrik Stillman nu tillbaka i moderklubben HV71, den här gången som assisterande coach. Mina damer och herrar, invald i Svensk Ishockeys Hall of Fame, Fredrik Stillman.